Danny är på semester i Grekland. Vart de är på väg? De ska rösta. Ja, det är val, men inte bara i Grekland utan i alla länder som är med i Europeiska unionen, EU. Om det är EU-val? Ja, även om man brukar kalla det för EU-val är det egentligen val till en del av EU, eller ett organ, Europaparlamentet. Det är Europaparlamentsval. Vad man gör i Europaparlamentet? Jo, där är man med och bestämmer EUs lagar och budget. Jag antar att du vill ställa upp i det här valet, Danny. Nej, du är på semester. Men du vill fortfarande veta hur valet funkar? Självklart. I Europaparlamentet sitter det 751 representanter, eller ledamöter. Varje EU-land, varje medlemsstat har ett visst antal ledamöter beroende på hur många som bor i det landet. Vart femte år röstar alla medlemsstater i Europaparlamentsvalet för att välja sina ledamöter. Alla som är medborgare i ett EU-land får rösta med samma regler som gäller i varje lands nationella val. Man röstar på något av det egna landets politiska partier om det partiet ställer upp i Europaparlamentsvalet. Om du bor i ett annat EU-land än det du är medborgare i, till exempel Grekland, då kan du välja att rösta på ett grekiskt parti till Europaparlamentet eller så röstar du på ett parti i det land där du har ditt medborgarskap. Men man kan bara rösta en gång, antingen i landet där du bor eller i landet där du har ditt medborgarskap. Du kan inte rösta i båda länderna samtidigt. I de flesta länder måste man vara 18 år för att rösta, men i några räcker det med att man fyllt 17, eller bara 16, det är inte heller en och samma valdag för hela EU. I vissa länder röstar man på en torsdag, men i de allra flesta EU-länder röstar man på en söndag. Eftersom varje land skickar ledamöter från olika partier till Europaparlamentet brukar det finnas representanter från över hundra olika partier där. Det kan vara svårt att fatta beslut med så många partier. Därför består Europaparlamentet av grupper av partier, partigrupper, som håller med varandra politiskt, även om ledamöterna kommer från olika länder. Idag finns det åtta partigrupper. Fast det finns också ledamöter som inte vill eller får vara med i någon grupp. De kallas för grupplösa. Den som leder arbetet i Europaparlamentet kallas för Talman Talmannen väljs av de andra ledamöterna. Oftast är talmannen med i en av de tre största partigrupperna. Vad som händer nu? De flyttar. Alltså, Europaparlamentet sitter inte på en och samma plats utan i tre olika länder. Belgien, Frankrike och Luxemburg. Ledamöterna träffas både i Bryssel och i Strasbourg. Så en gång i månaden åker alla ledamöter från Bryssel till Strasbourg där de jobbar i fyra dagar. I Luxemburg sitter de som hjälper ledamöterna att göra sitt arbete. Där sitter sekretariatet. Om Europaparlamentet får bestämma alltihop själva? Nej. Ett annat organ inom EU, Europeiska kommissionen, föreslår lagar. Sen röstar Europaparlamentet för eller emot förslaget. Om över hälften av ledamöterna röstar för förslaget blir det godkänt. Men ytterligare ett organ måste också rösta ja för att förslaget ska bli en EU-lag. Det organet består av stats eller regeringscheferna i alla EU-länder, Europarådet. Ja, det är många som är med och bestämmer i EU. Du vill hellre bestämma allt själv? Vilken överraskning! Då är nog inte Europaparlamentet något för dig, Danny.